Wow! Fan, kamera ju. Shit! Hej, hej, hej! What's up? Och välkomna tillbaka till Nyant. Fan, det var riktigt länge sedan alltså. Faktiskt, varför det tar så tid ibland och varför det inte kommer upp så ofta. Men saker och ting händer i mitt liv. Knasiga saker, från tragedi till knas, från knas. Ja, vad ska man göra? Jag har inte laddat upp så mycket, men jag har redigerat ganska mycket och min data har kraschat ganska mycket och blivit full ganska mycket och irriterat mig ganska mycket. Så det är därför, va? Men vi gör en vlogg idag, tänkte jag. Det är fint väder, det är lördag. Vi befinner mig i min stad, Falkenberg. Fett tråkig stad. Fett okej stad. Så jag vet inte, först tänkte jag ta mig något att äta faktiskt. Måste. Så det blir lite lunch. Sen får jag se vad jag gör, alltså det är ganska oklart. Hallå Felix! Vad gör du? Vill du få lite vatten så folk kan stänga sin törst? Ja, okej. Okay. Är folk törstiga, menar du? Är folk törstiga alltså? Alltid. Vad kostar vattnet här? Kranvatten är alltid gratis i hela Sverige. Om det inte är det så har de fel. Oj då. Jag har varit på ställen där det kostar 5 kronor. Vet du vad? Ja, jag vet. Jag brukar vara bättre, jag måste vara helt ärlig. Jag var inte alls nöjd med pizzan idag. Jag vet inte varför, jag har varit sjuk i typ 4 dagar. Och mina smaklökar är kanske lite whack, men det brukar vara mycket godare. Grejen är att jag har saknat någonting i mitt liv. Det är två saker. En cykel och en longboard. En av longboarden, min Apex, den glömde jag i USA. Riktigt tragiskt faktiskt. Men den ligger kvar på det hostlet jag bodde på. Det kostar typ 2,5 att skicka hit den. Eller 2,000. Och jag vet inte om jag ska betala de pengarna för att få den eller bara skita i den och köpa en ny i framtiden. Men jag vet inte, jag saknar den varje dag. Och så har jag en till bräda, det var en liten shortboard. Så Felix har fått låna den och den har nu stått hemma hos någon Adde i cirka, alltså det är 2 år alltså. Vi ska hämta den så ska jag skata. Det var riktigt länge sedan och den brännade från Australien. Så den måste tillbaka. Om du förstår vad jag menar. Jag vet inte exakt vart han bor, men det är någonstans här Adde bor. Så det ska bli, alltså den där brännaren, alltså det är en shortboard med den från Australien. Alltså jag har saknat den så mycket. Så det är nice. Tjena Adde. Läget? Det är bra. Själv? Det är bra. Gött. Här har vi den. Efter 2 år har man fått tillbaka den alltså. Adde har haft den, så man vet inte vad han gjort med den. Den har bara legat. Den har bara legat och dammat. Shit. Det här är nice alltså. Nu är jag glad alltså. Fått tillbaka min bräda. Eller min pennyboard i trä. Fett. Eftersom det var så länge sedan jag hade min bräda och det var så länge sedan jag åkte bräda, så då tänkte jag att jag gör ett litet åk på parken. Na. Hallå son! Tjena, tjena! Länge sedan. Ja, det är bra. Hallå min mamma! Ja. Jag är så rädd för att slå upp mina höfter här igen. Det är jobbigt faktiskt. Att vi är i skateparken och gör lite skatefilmer istället. Event nya följare till Nyant Crew. De här två, de har lovat att de ska in och kolla. Om inte, då vet vi hur de ser ut. Vad heter du? Olle. Vad heter du? Karl.
Karl. Okej, Olle och Karl ska följa Niantic. Om inte de gör det, fans, så skriver vi till dem. Det är nära. Vi är inne på sjätte eller åttonde försöket, men vi ska ha den. 35. Oh ja, 35. Behöver du vatten eller något annat? Lugnt? Ja, lite folkrörelserna människor. Falkenberg skatepark. Och en annan sak, de har precis byggt i Falkenberg. Det är en Park Lane park. Kolla här. Den ligger precis bredvid. Där! Nej, vi ska testa någonting. Alltså det är för svettigt, så jag klibbar fast. Men det är en Park Lane-bana. Jag satt mig på taket för att ta en timelapse som jag kommer att avsluta vloggen på. Ja, det var en lite random dag faktiskt. Jag hade inte direkt planerat den här dagen. Men den blev helt okej faktiskt. Jag hämtade min bräda, åt en pizza. Träffade goda vänner på skateparken. Hängde lite där. Random life. Vad ska man göra? Nu tar vi en timelapse. Och så säger vi hej då och ses vi snart igen på Denian TV. Ajt. Right.